Bygg din framtid som författare, välj ut en riktning, sluta hatta runt. Det ska vi prata om i dagens avsnitt. Allt för många författare har valsat runt och inte bestämt sig riktigt för vilka slags romaner de ska skriva, eller gjort upp en plan. Jag kan räkna in mig själv bland dem. Varför ska du göra en plan? Jo, för att då kan du ha delmål på vägen. Bestäm dig för var du ska vara som författare om fem år. Och sen bestämmer du delmålen. Det första du ska göra är att ta reda på var och hur du skriver som bäst, var du vill vara som författare. Hur du vill skriva och hur du inte vill skriva. Vill du skriva hårdkokt? Vill du skriva för barn? Ja, det är inte dumt att fundera vilken publik jag ska skriva för. Du ska också se till att omge dig med folk som gör dig bättre som läser dig och kommer med bra respons som gör att du utvecklas som författare. För det är viktigt att du tar vara på din utveckling. Om du inte gör det, om du tänker att jag är klar, jag är en bra författare för att du skriver insändare eller har varit duktig i svenska i skolan, då går du helt fel. Att vara författare är att hela tiden utvecklas. Läs de böcker som utvecklar dig. Lägg bort de böcker som inte utvecklar det. Det är också viktigt att du vågar ta plats, att du vågar skriva debattartiklar, att du vågar stå för den prosa du skriver och att du vågar skicka in, att du vågar ta ett nej. Det är nästan den första och största utvecklande processen som du behöver gå igenom. Det är också viktigt då att du hittar en röd tråd i ditt skrivande. Om du hoppar från det ena ämnet till det andra, om du hoppar från den ena genren till den andra, då gör du dig själv en björntjänst. Klart, är du 15-16 år, då har du ju väldigt mycket tid framför dig. Så då kan du ju faktiskt göra det. Men är du, har du passerat 30-35, 40-45 och, och uppåt och så kan det vara bra att ta vara på sin tid och bestämma ut en riktning. Nu har jag pratat länge. Nu ska du få göra en övning och den består i att svara på några frågor för att ta reda på vem du är och vem du vill bli som författare. 1. Vad vill du att ditt skrivande ska vara om fem år? 2. Vilka tre etapper behöver du gå igenom för att ta dig dit? 3. Vilken röd tråd finns i de filmer och böcker du gillar? 4. Vilken röd tråd finns i dina romanidéer? 5. Om du skriver en deckare och en barnbok, hur kan du göra så att läsaren ser att de hänger ihop? Börja redan idag, skicka in till förlag. Varje refusering, varje nej gör dig bättre och starkare som författare. Lycka till med romanen!